Hej och välkommen till en videorecension som idag blir Ghostbusters Spirits Unleashed till PC som finns även till andra format. Det är ett lagbaserat spel baserat på Ghostbusters där spelarna delas upp i två lag. Det ena är fyra spökjägare som är beväpnade med ett protopack, spökfällor och olika utrustning som ska fånga ett spöke och förstöra så kallade rift som låter spöken förflyttas någon annanstans. Spelen som styr ett spöke har magiska förmågor som måste försvara sina rifts och överleva tills banan är helt hemsökt. Jag är själv en stor beundrare av Ghostbusters sedan jag såg den tecknade tv-serien The Real Ghostbusters som visades i Sverige på TV3 under 80- och 90-talet och har även sett filmerna många gånger. När det kommer till dataspel baserat på denna franchise har det producerat många. Det är några få som är bra. Dessa är Ghostbusters till Mega Drive och Ghostbusters The Video Game som kom ut 2009 och släpptes 2019 i en remasterversion. Ghostbusters Spirits Unleashed är faktiskt ett jättebra spel som är utmanande och är gjort för folk som gillar Ghostbusters. Här kan man skapa sin spökjägers utseende och låsa upp nytt innehåll efter att ha låst upp antal XP som man gör i andra spel. Man kan hitta många olika overaller till spelaren. Bland dem finns de som förekommer i The Real Ghostbusters. Att spela som spöke är också utmanande där man måste lista ut där man spelar mot fyra spelare som söker i omgivningen. Det är också roligt att gömma sig i olika saker man kan hitta. Det finns endast fem nivåer i spelet när den lanseras och jag har ännu inte hittat någon information från utvecklaren om de släpper nya nivåer när jag förberedde denna recension efter de första dagarna som jag spelade detta spel. Det är ett utmanande spel som man kan spela med andra spelare eller med bottar. Att spela som spöke har jag gjort ett fåtal gånger, men tycker att det är också bra gjort. Är man en stor beundrare av Ghostbusters kan man spela detta spel. Den rekommenderar jag starkt. Jag ger Ghostbusters Spirits Unleashed betyget 4 av 5. Det var allt för den här gången. För mer recensioner, besök min YouTube-kanal och tack för att ni tittade på denna recension.